Hej, hej och välkomna! Hjälp! Skrämde jag dig? Obama? Ja, jag är Obama. Ja, de sa det i kommentaren att du var Obama. Ja, precis. Ska vi säga att vi redan har spelat in det här en gång? Ja, jo, vi säger det. Ja, ifall vi inte blir så förvånade av vad som händer och så. Vi spelade in det här en gång, men ljudet var jättehögt. Det märkte ni säkert i förra avsnittet om ni tittar på det. Ja, den så förra tisdagen. Ja, exakt. Eller i tisdags, ifall vi släpper det här imorgon. Ja. Precis, det var förra avsnittet helt enkelt. Ja. Så nu har jag ändrat ljudet, så nu ska det vara mycket bättre. Jag hoppas det, det blir skitbra det här. Idag är vi i Los Angeles. Är vi det? Du sa du sist också. Ja, jag tror minstan vi är i Los Angeles. Jag är ganska osäker, men jag tror nästan det. Ska vi hoppa in i bilen? Ja. Mm. Är du som kör idag igen eller? Eller har kört, det blir väl 2 timmar ja, senare. Ja, ser du hur jag kör nu? Ja, jäklar. Jag bytte plats. Jaha, 2 timmar senare. Kan jag gå fram? Get in, tror. Come on! Nej, kunde jag inte. Hej! Där var det, hej! Du ser jätterolig ut. Du ser jätterolig ut. Tack. Vi får ju så små hemliga uppdrag ibland. Mm, som vi gärna vill försöka göra. Ja. Därför kan det hända då att vi blir lite hemliga mot varandra. Mm. Så ni undrar liksom vad vi gör så. För vi berättar inte för varann vad uppdraget går ut på. Min Evans, listen, something I need you to do. I'm listening. You come across bangers with high-end weaponry. Discreetly grab the guns and get them to the FBI lab. Why? Ducken. Står någon och pissar här? Ja just det, bara tittar jag. Till Mexico for the cartel. Ducka då? Jag gör det. Jaha, nej, inte här. I'll do what I can. And keep it on the QT, Evans. Står och snackar med honom. Titta på honom pissa. Kan man se hans babong? Nej. Han håller ju ingenting! Nej, jag tittade faktiskt jag också när jag körde det här själv. Men vad? Men jag såg inget. Vilken besvikelse. Ja. Jag har inte, jag kanske ska säga att jag har inte kört så mycket längre än det här när jag körde single player. Mm. Eftersom jag inte visste att det var samma uppdrag. Precis. Shit, this could get messy, man. Ja, där var du. Nej, nu ringer. Nej, det var ingen. I want you to plant a bug while you're raising hell with the rolling 50s, but be discreet about it. Maybe we'll learn exactly what their connection is with Aranya. I'll try. It's gonna be a little crazy. Don't let your partner see. This is strictly FBI business. Jag hör bara dig. Mm, Hector ringde här, jag måste... Alltså Hector? Mm. Då går jag... I am the Popo SA. Jag är klar, nu... Ja, nej, men det här kommer jag... Nu ska du få stryk du jävel! Oj! Också slåss! Jag kan inte hålla en mobil i handen. Alltså, varför då? Somebody want you to get a little crazy, Evans? Jag kom på en sak. Jag måste skriva ett sms här. Okej. På riktigt alltså. Ja, jo, jag förstod det. Jag kommer alldeles strax. Jag fick en påminnelse i mobilen. Jaha. Ja, nej men don't mind me. Jag spelar in lite här så länge. Lugnt är det. Ja, gör det. Det är bra att du spelar in, inte jag. Ja. Jag kan gå runt och titta lite här. Så att säga. Oj, det var det här. Oh, nej, du rör sig. Var det där? Ah! Aha! Nu ska jag komma här. Oh yeah! Macaron, check around! Go back! Gonna kick your ass! Mother trucker! Det är jättesvårt att se dem förbi. Han låg sig på bordet! Vilken jävel. Kolla där i rummet du var nyss. För det, han ligger på bordet där. Han ligger nedanför för mig. Jaha. Nej. A little bonus. A little bonus. Nej, kameran skakar så mycket när man slåss så det är jättesvårt att liksom får det blir ingen bra bild om man säger det bara fladdrar. När man slåss. Nej, precis. Som med Dead Island. Ja, precis. Jag kan inte göra så mycket åt det. Bilden rör sig själv. Ska vi tagga nu, eller? Ja, det ska vi. Den andra hjälper ju inte till. Han står bara tittar när jag taggar. Men, vad dumma. Jag går och gör lite andra grejer.
Nej, jag ska bara tagga lite här. Okej, okay, jag gör det. Jag buggar fast i dörren där. Spindel, spindel på väggen där. Säg mig vem som vaknast i landet är. Har du sett den filmen? Nej. Vad heter den? Shit. Den där med hon. Do you hear that? Är det Törnrosa? Ja, typ, fast den heter inte Törnrosa. Det är den med Julia Roberts, va? Ja, det kanske det är, ja. Ja, precis, när hon är kärringen. Ja. Eller den äldre damen. Ja, precis, den äldre damen. Ja. I can't do this. This ain't right. Nu, det här är inte rätt. Nej, det här är absolut inte rätt. Nej, det känns rätt fast det är så fel. Precis. Ska vi se om... Ska vi skjuta starten? Ja. Aj! Jag ska bara titta lite här. Får jag se någonting? Nej, du ska inte hitta någonting. Men jag verkar inte se någonting. Nej, du ska inte se något skit. Inte något skit, ska jag säga. Nej. Hör sen. Ja, vi ska ut här, ja. Ah, där står han, ja. Det såg inte jag. Into the fucking crossfire? Into the fucking crossfire? Aj, aj, aj. Nej, jag blev beskjuten. Upp nu, då. Du dog väl inte, va? Nej, det gjorde du inte. Jag är lite skadad här. Ja, här ligger du, hej. Hej! Vad gör du här? Jag ligger och ramlar på skosnörerna. Jaha! Oh, tack. Hur kunde du... what's up, duck? 1 av 5 fick jag. När jag hjälpte dig upp. What's up, duck? Ja. Aj! Oh, vart är han där? Haha! Oh, där puffu. Sprängdes den. Puffu! Puffu. Inte. Ah, vart är de? Jamen! Men, jag kommer. Är de här? Jag vet inte vart de är. Han brann upp! Aj, jag brände mig på bilen, tror jag. Jamen, soptunnor! Nej, men, ja, det var det jag också gjorde. Ah! Jag trodde det var någon som sköt på mig, men det var det inte. En hund här, alltså. Rau, rau! Boven! Ja, boven! Han väger där. 98% slow-mo. Oh, nej, det var våran. Han är Steven Seagal, heter han ju. Hunden? Nej, han. Gubben. Vilken? Han med rocken, han ser ut som Steven Seagal. Ja! Ja, han brukar väl ha det, va? Rock. Jag tror det. Rock and roll! Oh, jag gör det. Så det är lugnt. Take him down! Ni får säga till i kommentaren om ni tyckte att spelvolymen vart för låg. Ja, precis! Så, att, så kan vi justera det till nästa avsnitt. Jag har lite väl lågt, ja, men det gör det ingenting. Ja, jag har kanske lite väl lågt, jag med. Ja. Det kan hända att jag måste springa in här bakom hörnet. Det var... Ja. Och bara... Ska spränga upp den här? Musen är jätteseg i menyn här. Nu requestar du paus här, tror du. Alltså, gjorde jag? Mm. Så. Åh, vad seg musen är. Inte i mitten igen, va? Va? Nej, nej. Men vart är... Partners are waiting for you. Vart är du då? Jaha! Där är du! Jag har bara en hand framme. Ja, det har du. Jag vet inte var du... Ska du slåss, eller? Jag vet inte. Jag kan inte göra någonting. Du har en granat. Men tryck på 1 eller 2, då. Jag gör det. Scrollen? Nej. Här får vi kasta den, då. Nu! Så! Snyggt! Tack! Det var lite konstigt. Did I just see what Oops. Worry about yourself. What do you think you're doing? Rackans. Too many of them. Nej, hejdå. Många. Det är inte alls för många. Men fram med huvudet då. Hallå. Nej. Nu är det tävling här, ser du. Så är det. You cocked Kim red-handed. Vad gjorde du? Tog du någonting nu? Nej. Nej, det kanske tog sen tidigare då. Det står där, you cocked Kim red-handed. Ja, precis. Jag tyckte precis att du sa någonting annat först. Att jag tog dig vadå? Istället för kåt. Ja, kåt! Kåt på engelska. Mm, precis. Inte på svenska. You're injured, find some cover. UFO. Ja.
Vart är du någonstans? Jag är bakom dig, jävlar. Aj, aj, aj. God, the motherfucker! Come on! Get on the scene! Sex machine! Försök att sikta, säger han. Alltså, du... översätter lite åt våra yngre tittar här. Ja. Jag tänker inte översätta det här motherfucker och sånt. Nej, precis. Det blir lite otäckt. Ja, lite hemskt blir det. Alltså, watch out. Klocka ut. Det är någonting med klockan, alltså. Mm. Ahead. Jag är Kim, you jag blir ett. Ja! I think we're done, Holmes. Let's go! Ja, let's go! Come on! Come on! Nej, aj, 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 du! Aha, accomplished. Eagle Eye accomplished, haha! Eagle Eye? Jag fick Eagle Eye accomplished. Stod det? Örnhöga? Challenge completed. Det kanske var när vi skulle sikta den tävlingen som var nyss. Ah, jo, det kan det ha varit, ja. Just det. Skrik då. Run! Go, go, go! Vart är det där? Nej, jag vet inte vart de skjuter för oss. Så där som! Tog du dem? Ja, jag har varit lite tyst, jag var tvungen att... Nice! Koncentrera mig! Nice! Nice! Fick du en challenge nu? Ah, jävlar, bryt i handen tror jag. På riktigt? Ja. Skönt. Jag gjorde asort när jag rörde fingrarna. Aha! Jag har slitit takpapper då som en gnu. Aj. Du har brutit handen fast jag har ont i fingrarna. Ja, precis. Alltså uppe på handen där man ser liksom senorna ifrån fingrarna. Där. Jaha. Aj. McCall, cover me! Nej, men du skulle ju köra slow motion, inte ropa på någon. Stay close to softies, du CM. Jag måste vara nära dig. Ja, jag har CM nu. Ja, fast jag måste vara nära dig. Jaha, du har slow motion. Ja, precis. Då kanske jag också fick det då om jag... Skjuter sönder bilen! Kan inte den sprängas? Jo... Ja, vissa verkar inte kunna sprängas. Konstigt! Aj! Var det någon där? Ja, bakom bilen. Ja, men vad fasen var det borta? Kör en liten... Haja! Kim has accomplished the challenge! Ja. Vad är det för challenge? Det kan jag tyvärr inte prata om. Nej! Aha! Nej! This ain't your business. Rackarns! Attas bananor! Oh, det var någon precis där. Nej! Secret agenda completed. Jaha, det fick inte jag upp att du fick. We're done here. Kanske var för att det var secret. Mm, tänk inte säga vad det jag gjorde väl. Nej, det tycker jag att du ska göra. Det kan vara hemligt. Mm. Det är jättehemligt. Ja. Ja, det var det säkerligen. You have the right to get your oh, explosion! Åh, jävlar! Ah, jag brinner, va? Achievement unlocked, slow-mo. Ja, så fick du det. Mm. Allihopa dog här, tror jag. Jag brann också. Jag sköt ju jättemycket. Ja, men av explosionen. Jaha. Get in! Get in the scene! Och det är jag som kör. Ja, det är ju tydligt det. Ja, ah, för... Men, ja, det är jag. Men så, nu är jag klar. Vad ska jag då? Till gula plutten? Ja, exakt. Mission failed. You have left mission area in vehicle. Det stod inte vart man skulle först, jag körde vänster. Det fanns ja, men det är vita prickar. Men det kanske blir en sån checkpoint. Go. Ja, det blir det. Ja. Kolla efter vita prickar, UFO. Ja, men det fanns inga sådana då jag körde ut. Till exempel nu finns det inga prickar alls. Just nu när dialogen är klar då. Aha. Ring stopp! Oh, jäklar! Precis när du kör in i den. Hello! Hello! Nej! Det är svårt att hålla reda på vilket håll på väg går. Oh ja! Kan man köra här? Ja, här har jag kört.
Det har du. Det har jag. Fan, jag kör ju som en kung. Jag tror inte jag träffar någon här alltså, faktiskt. Fortsätt bra. Tåget! Ah! Polisen! Sådär nu. Det är lite coolt man får köra bil. Ja, det är det. Det, här det finns inga andra spel man kan skjuta och köra bil. GTA. Ja, men jag var ju ironisk. Ja, det finns det. Ja, nej, men jag hörde inte din ironi där. Nej. Hey, you all right? Du kanske inte såg grimasen när jag gjorde heller. Nej, du sitter ju typ 16 mil ifrån mig, så det är ja, lite svårt. Jag satt bara, wink, wink, wink. This is getting way out of hand. Nej, du får ha webbkämnastund. Ja, som bara du kan se. Som bara jag kan se. Ja. Så koppla upp det med webcam på projektorn som ska i bakgrunden. I bakgrunden? Mm, som ska på väggen. Men då ser väl inte du mig om jag är i bakgrunden? Nej, det gör jag inte. Men jag ska ha dig i bakgrunden. Ja, fast då ser ju inte du mig. Nej, men får vända om huvudet. Ah! Du bara, var han ironisk nu eller? Ja, du bara kolla. Och du bara, wink, wink. Ja, precis. Då hör man såhär bara, bling, bling, bling. Såhär bling-ljud. Bling, bling, bling. Hur mycket poäng fick du? Jag fick 3750. Oh jäklar, jag fick 2250. Jag lyckades med 5 av 6 secret items. Jag fick 3 av 6. Secret items theft detected 2 gjorde jag på dig då. Ja. Oh. Fick jag ju 500 var på den. Continue. Mm. Blip. Det var wackar så att du hittade mig. A violent confrontation between the Rolling 50s and a rival street gang resulted in a night of terror in South Los Angeles. Men får man någonting mer än poäng? Har du kommit på det? Something finally needs to be done. Man låser väl upp mer vapen när man kör vidare i spelet. Och då pickar man alltså. Vilket kapitel man är på så får man the street gangs and the cartels out of business. We need to tax and regulate the sale of drugs and use the revenues to offer education and rehab to those who need it. Nej, precis. Blanksteg. The war on drugs. Mm. Och trycker vi där. Ja, nu är vi här, ja. Susie in her room. Här. She's busy with a client. Snuskstället. Sodom och Gomorra. Heter det? Sodom och Gomorra. Jaha. Ska vi titta på lite sodomi här. Nej, sodomi. Du skyldig mig pengar! Och han tar på plånboken! Han ser så jävla dryg ut den där med rocken! Ja! Han är Steven Seagal! Oh, you should keep better company. Och så har han ett kors också. Oh, you wanna make an honest woman out of me, babe? Han ser ut lite som en badass präst. Ja, han får ha kors. Jag vet inte. Han följer liksom inte Bibelns budskap någonting. Nej, inte riktigt. So what's going on with your girl? You said she's in trouble. Ska vi titta på hela det här? Ja, tittarna kanske vill se. Ja, det kanske de vill. It's okay. You kanske vill titta på hennes side boobs. Precis. Det är typ so en poäng side boob. Ja. A DJ at the candy store. En poäng. Girlfriend of hers is a dancer there. He can get her a job shaking her money maker. So she goes there to audition and she's nej, det var inte en porrfilm. Det var inte den. Nej, jag tänkte annars kommer det stå i fullt i kommentarerna. Du har ju en tant. Ja, precis. Jag vill inte kolla på sånt. Eller? Lite dvärgar har ingen skada som. Nej, exakt. Fast det får man ju inte säga nu. För någon i kommentarerna kan ju vara dvärg. Vad ska man säga istället då? Nej, man får inte säga något ord alls. Egentligen får vi inte prata alls. Nej, det hade varit det bästa. Men i USA då säger de inte little people. Ja, det säger de ja. Små folk. Ja, men det kan ju inte säga små folk. Där kommer en små folk. Så kan du inte säga. Nej. Men jag säger väl inte, där kommer en dvärg heller. Susie. Eller jo, det gör jag ju, men... Ja, du bara, en dvärg! Nej, det kanske du inte gör. Nej, men... Jo, det gör men vad säger man? Vad finns, alltså, vad är, om man, vad heter det? Småväxt. Kanske? Småväxt. Let's go, smartass. Fast alla... Man kan ju vara liten ändå. Ja, man kan ju vara kort. Och så heter det storväxt istället för tjockis. Storväxt kan man säga, det är... Ja, det är politiskt korrekt skulle jag säga. Vad är politiskt korrekt för dvärg? Vad så skulle jag säga? Ja, det vet inte jag. Det fanns inga vapen här. Take what you need and let's do this. Nah, jo här. Jaha. Jag tror att en dvärg skulle ta mindre illa upp av att bli kallad dvärg än vad en... Nej, man försöker hysch-pysch lite om. En svart man skulle bli kallad för någonting. Ja! Tänkte jag. Ja.
precis, det är helt sant. Eller kvinna. Det behöver inte vara en man. Men nu kör vi. Ja. Nu lämnar vi det här konstiga ämnet. Nu kommer vi gå för långt. Nu börjar ja, nu som, kommer vi säga en massa konstiga ord. Det börjar bli som Andrew Zeal. Han brukar prata om en massa sådana konstiga grejer. Så ja. Bara, jag brukar sitta och fundera. Ska han verkligen gå in på det här eller? Och så måste han förklara sig. Men jag gillar ju faktiskt sådana, liksom det här, vad han nu pratar om. Ja. Då liksom börjar han förklara sig på slutet och han kommer på sig själv att ja, jag gick nog lite långt här. Det är så kul att lyssna på. Han sitter och tänker för sig själv liksom. Ja, precis. Kolla på skuggan. Ja, jag gör det, ser ut som en skelett. Det är som den här Warm Bodies, de här bonies. Ja, just det. Just nu, nu gick jag för långt, kände jag. Vattensport, ja. Jetski, surfing. De är öppet här nu. Va? Står här på en skylt, här. Jaha, där! Jag tittar på väggen. Vi får gå och surfa. Vad står de här då? Det är ju samma tjej på alla bilder. The Wildflower Dance Group presents Burlesque featuring DJ Billy Mac. Wow! Ladies drink free. Bananer då. Jag är ju tjej! Ja, just det! Då går vi in här då. Ja. Tell me you can't squeeze in a couple of big spenders, man. The place is bad. Big spenders, man. Han ser ju kissnöd ut den där högra. Håller hon i en flaska tequila och hon bara glad att se mig? Take care of me and my friends, man. Jag tror hon håller i en flaska tequila. Det står ju Tequila Friday. Då kan vi nästan gissa vad det är fredag idag. Ja! Kanske. Jag hoppas det. För då... Ja, kanske. Ja, jag hoppas att det är Tequila Friday då. Happy hour. Det är samma tjej överallt ju. Ja, hon var på en bild här ute också på en stor plansch. Det är kanske hon som är frontfiguren. Ja! Vart är du? Ja, det är du. Hej! Nu ska vi se om jag kan låta bli. Ja, just det! Jag står och tittar här så länge då. Ja. Oh! Du håller på att titta, va? Jaha! Liten sneak peek kanske det vart. Ja, just det. What's upstairs? Hon låter som den här tjejen i Fast and Furious. Oj. Nej, men hon är med i alla. Jaha. Den här, vad heter hon? Hon med luggen. Hon med i alla. Ja, hon är typ mexikansk. Ja, jag vet exakt vad du menar. Hon är typ med i alla actionfilmer som finns. Ja, precis. Hon lät lite som henne. Vad nu hon heter. Jag kommer inte ihåg vad hon heter i filmen. Nej. Jag vet inte om skådisen heller. Det borde någonstans vi ska till. Ja, de pratar en massa nu. Pratar. Ja, de pratar. Har de pratat klart? Är de klara nu? Ja. You don't know Tina. You don't know Tina. Jag får gå och titta i golvet här hela tiden. Ja, men jag kan... Okej, alla under 12, ni blundar nu. Down, chicka, down, chicka, down, down, down. Hello, Candy. I'm actually looking for Tina. She's a Latina late 20s. Jäklar, du har lite moves. Ja, verkligen. Kolla med då. Och jäklar, du är Michael Jackson med fötterna. Ja. Värsta fotarbetet. Ja, var ska vi? Nu. Jo, vi ska... Kim, it's Dion. Listen, I know we haven't talked lately. We're not gonna feel like shit. And I think you owe me. Yeah, because you pissed up with your ass in lockup. You getting clean? I was supposed to pick up something at the candy store today. A deal I got going that I don't want to. Vad sitter du och lyssnar? Under the radar. Nu kommer du hämta massa konstiga grejer. It's better you don't know. Där var det. It's a flash drive. There's a woman up front named Dolores. Tell her you're from Dion and she'll do the rest. She's upstairs. Your brother? Okej. Ja. Is he cleaning up his act? I don't know. Mm. Jag antar att det är någonting du ska plocka upp någonstans. Jag måste hålla koll på det. Nej, är du bakom? Du springer så fort. Det var ju lite det som var tanken. Nu är Steven cigarr. Whoa, where you think you're going? Yo, relax, man. Dolores sent us up here, Holmes. My wife here likes to watch. Oh, yeah. He's our,
Vad dumt det. Står och pratar och gör sådär. Sex therapist. Okej, the lawyer says you're good. Interrogate Hooker. Vem var Dolores? Han sa Dolores is your good. Vem är Dolores? Vi sa väl att du hette Dolores kanske. Va? Nej, no, alltså Dolores liksom hade sagt att vi fick komma in här. Jaha, det kanske var bordellmamman. Var är hon då? Hon som träffade i början. Hon som släppte in oss i... Dolores, vart är du? Nej! Du är så misstänksam! Ja. Jag misstänker dig, menar jag. Det är så... Ja, precis. Jag är inte misstänksam. Det är du som är misstänksam. Ja, det kan ju hända. Att det... My next date. Nej. Jag kan inte prata med den. Där stod den. Ja, vi stänger så. Här var den där. Nej, fick jag inte öppna. Nej, jag gör ingenting. Bara står och tittar. Jag antar att det här vi ska in. Ja, någon som stönade i ett rum där, så jag gick ut igen. Va? Jaha. Vad? Ja, det. Vi går in och pratar med tanten här. Ja. Ska du eller jag? We'll look for Tina. Would that be you? Who wants to know? I asked you a fucking question. What's your name? Raven, okay? I'm not Tina. Raven, okay? She could be anywhere. There's a lot anywhere. Of girls up in here. Hon låter lite sidstartare. Mm, lite grann. Objective. Find Tina. Hitta Tina. Find Tina. Ingen Tina här. We need to find Tina. Heter du Tina? Get to the chopper. Heter du Tina? Hepp. Vad är den här då? Are we doing this heter du Tina? Time or all together? Får jag strypa den här gången? Jag fastnade i dig. Yeah, I don't know nej. Tina. Nej, det är du som stryper. Nu jävlar gör du som säger. Nu jävlar gör du som du säger. Nu gör du som du säger. Jorge, Esteban, I need help. Esteban! Hörru du! Någonting med pendejos såg jag inte då i alla fall. Sa du? Ja, sa du! Who do you think you're fucking with, SA? Time for a beatdown, bitch! Beatdown, bitch! Nej! Jag vann! Rackansch! Time to send these motherfuckers to the morgue! To the morgue! To the morgue! We need to go to the morgue, to the morgue! Alla rummen ser likadana ut här. Ja, det är jättestörande. Men ni tappar bort sig. Ja, men ut. Jag vill titta ganska fin matta här. Ingenting jag ska hämta här kanske. Oj, jag menar. Hörru! Hörru! Oj, jäklar, det ser ut som att han flög iväg. Pendejo! This is it. Come on, we're running out of time. What the fuck? Who are you? We're looking for Tina. How do you know my name? You remember Nicole Hart? Jag pratar lite där. Sure you do. Ja, jag ser det. We have to talk. Han står där ute och pratar i hallen. Stänger det då. I understand you introduced Nicole Hart to a friend of yours right before she disappeared. Var lite, lite besvärad av situationen, tror jag. Ja. I don't have time for this shit. Who the fuck is he? Är han någon boss eller någonting? Alltså inte boss, men han våran boss. Who is he, Tina? Jag vet inte. Okej. Javier. Javier. Eller någon säger sån här. Javier. Han springer på klubben sån. Springer. Ah, running the club. He's running the club. Han springer klubben. Han springer klubben. Ja. Only if he takes out all three of us. So let's hope we shoot better. Nej. Mamacita. Mamacita. Come on. Get on the side, mamacita. Ska vi find Javier's office? Okej. Okay. Okej.
Hunden! Hunden! I think this is the place. Då ska vi... Get ready. Då får vi avsluta här då. Ja, jag tror vi får vänta med och... Jag kan tyvärr inte gå härifrån, så jag får stå här inne vid... Ja, det gör ingen. Du ser bra ut. You're looking good. Ja, bra, bra, bra. Då ses vi i nästa avsnitt då. Ja, och tumme upp om ni vill att vi ska fortsätta med den här serien. Absolut, det kommer vi göra ändå, även fast jag säger nej. You coming? Ja, nej, men tumme upp om ni gillar pistoler. Ja, precis, för det gör vi. Mm, det är kul att panga. Då ses vi nästa gång. Hejdå! Hejdå! Jävla pickax funkar aldrig. Åh, vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.